Det här är en mattelektion med en person som sitter och ritar. Dennis. Hej. Vad är det? Jag har matematik. Det är ganska bra att man kan ställa in skärpan så här på det, när man klickar vart man vill ha skärpan. Det är bra. Eller fokus. Det är fan om Niklas har en fotmobil. Den är jävligt bra kameran. Vad är det? Vad är det? Niklas, hur många terapixlar är det? Pixolasses. Jävlar. Det är, kolla Niklas, kolla vad nice liksom. Nu är det 8 Niklas med pixlar. Ja, det är det. 10. Fan vad taggat. Håll min penna framför. Ja. Vi bara köra om det. Jävla coolt. Den är ju riktigt vass. Alltså på, den funkar bra. Alltså just att man kan liksom klicka för att få fokus om man vill ha fokus. Det är jättenöst. Alltså det är som en jävla vas. Det är jävla fast med vas. Det är en grymt svår. Har du gjort hela? Nej, jag har fått se. Jag kanske inte ska filma mobilen. 5x30. Finns det någon anledning till det? Min glass. Jag ska lägga upp här. Det är det här ska upp på YouTube. Nu måste jag bryta här. Ja, yeah. Nu avslutar den här filmen här. Men att Elias säger hej. Tja. Elias. Hej, sa jag. Alltså, hej. Bra. Så. Ska du göra för mig?